Ja, alltså, den finska fyllan är ju mycket, mycket, mycket magnifik. Den består av 5 olika faser kan man säga. Det börjar med tystnad. Sen är det euforisk glädje. Sen är det svårmodet, melankolin, va? Och sen är det ilskan. Och sluta med koma. Så att det börjar alltså med... Ei, Ukraina är så kutaa sumalainen. Ei, Venäjä, voi. Ei, ne puta kulla kaskulotti. Kulla voi. Se saa perkele. Iitä penerentä sinä ula veisalle minen. Mose kurnei, sinä ei.